Gemofix, alltid äkta lågpris. Som bombräder av den USA-ledda koalitionen så ligger Raqqa nu i ruiner. Döda ligger kvar under rasmassorna och offer grävs också upp i de massgravar som hittats i staden. Vår korrespondent har varit vid en av dem. Vita plasthandskar ligger slängda i leran här intill liksäckarna. Räddningsarbetarna har munskydd och handskar där de gräver för hand och försiktigt samlar ihop. Fler spel än någon annan. Och i det unika spelet Battle of Slots spelar du mot andra medlemmar på ett helt nytt sätt.